arm to your hand. Oh, hand me up, oh, hand over. I alla mina dar. Fråga. Ja, det har vi. Ja, men vilken tur att jag träffade er, för jag har en fråga, jag med. Ja, börjar du. Ja, jag och Muminpappan, vi väckte Mumintrollet. Ja. Och han skuttade upp ur sängen och knallade ut i skogen. Och sen dess har vi inte sett honom. Har ni sett honom? Nej, vi skulle fråga dig om du hade sett honom. Vi har inte sett honom, men har ni sett honom då? Nej. Ja, men då får vi ta och leta efter honom. Ja, lilla min, hon har redan tittat i lådan. Ja, jag går med. Sitt fart! Den här kan inte vara vår. Muumin! Muumin! Polisbilen! Hittar du honom? Jag har letat överallt, han finns inte där. Inte någonstans, just nu, hur mycket har du hittat honom? Ja, jag letar överallt där polisbilen inte har letat, han fanns inte där heller. Men Muumin mamma, du har väl hittat honom? Nej, inte någonstans, inte. Inte jag heller. Nej, men jag vet, jag går hem och bakar lite kanelbullar. Ja, när Muumin känner doften av kanelbullar, då kommer han nog att komma fram. Ja, det är ingenting att oroa sig för. Men vänta lite, ingenting att oroa sig för. Packa kanelbullar, det är en katastrof. Det är den första varma månaden och vi ska ha våran valkonsert. Och Muumin tror att inte här packa kanelbullar. Det är en katastrof, det är vad det är. Lilla My, jag tror inte det är någon fara. Ja, nu min mamma har helt rätt. Jag tror jag inte. Han kom. Som var trist hela dagen. Och folk som har bråttom i ett. Det finns folk som är sjuka i magen. Av bekymmer för vad som är rätt. Men här ser ni en som är med om det mesta som skrattar. Slåss med polisen och festar och härjar och hojtar i himmelens sken. Den förtrollande snusmumriken, kom och drick lite tallbarrste här i solen. Kom, ja, det är jätteskönt här där solen skiner. Ja, men vilken bra idé. Ja. Ja, det är mitt sista te. Ja. Sitta! Lyckliga my. Och över sten. Mellan stam och under gren. Läng och väl gick jag där i mörkret. Tills jag äntligen kom ut på den andra sidan. Och då skådade jag långt där borta. Världens högsta berg. Så lilla My, jag tog mod till mig och pulsade. Genom meter djup snö. Och väl framme vid berget. Så klättrade jag. Och klängde. Och hängde. Och svängde. Och trängde mig upp till toppen. Och väl där så satte jag mig ner. Och bara lyssnade. På vad då?
på tystnaden. Ja, och sen så gled jag ner på mina hala skosulor ner mot de frusna sjöarnas blanka isar. Och där så speglade jag mig lite grann. Och sen satte jag mig ner och bara lyssnade. På dem? Ja, det har jag ju sagt, på tystnaden. Men man kan inte lyssna på tystnaden, den är ju alldeles tyst. Det finns mer i en tystnad än man någonsin kan ana. Men då kände jag hur frysansvärt kallt det var. Så jag slog läger. Och jag tände en brasa. Och jag kände hur det knorrade i magen. Så jag kokade lite tallbarrstek. Ja, och sen så la jag mig till rätta under en varm gran. Ja. Blundade, ja. Lyssnade på tystnaden. Och kände vår melankolin komma. Ja, nu känner jag den igen. Känner du den, lilla min? Nej, jag känner ingen vår melankoli. Jag vill också känna vår melankoli. Känner ni vår melankoli? Nej, de känner inte heller. De vill också känna vår melankoli. Jaha. Du måste förklara mycket bättre. Ja, ja, jag får förklara den. En gång till. Ja, en till. En mycket tidig vår, en vår som jag har väntat på och saknat. Med luften fylld av vingar och marken fylld av spår av alla kryp som äntligen har vaknat. Jag går som jag behagar i min gamla gröna hatt. Jag spelar alla dagar och jag spelar varje natt. Men äga vill jag inte, för man måste vara fri när man söker nya sånger, en egen melodi. Varför räknar du inte på dig själv? Men jag vill ju inte sopa. Du måste räkna på dig själv. Nej, du måste inte. Ja, visst måste hon. Varför det? I rättvisans namn. Ja, men, jag räknar väl på mig själv då, i rättvisans namn. Ole, dole, då. Kinke, lane, koff, koff, lane. Binke, bane, ole, dole, då. Ja, det klarar sig. Fyra kvar, spännande. Ole, dole, då. Kinke, lane, koff, koff, lane. Binke, bane, ole, dole, då. Så oerhört riktat mot mig. Ja, bara mot dig. Ja, det var märkligt. Tänna, trippa. Ole, dole, doff, kinken, lane, koff, koffen, lane, vinken, bane, ole, dole, doff. Jag klarar mig också. Ja. Mario, jag var spännande. Ja, det är väldigt spännande. Ja. Ole, dole, doff, kinken, lane, koff, koffen, lane, vinken, bane, ole, dole, doff. Jag slipper sopa, jag slipper sopa, jag slipper sopa, du får sopa, Lina, jag min. Slipper sopa, ja. Ja, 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 jag tyckte precis att du, ja. Ja, ja, jag har fått in rapporter om fuskeanklagelser från publiken. Vet ni vad? Jag tycker vi gör så här. Att vi räknar en gång till och denna gång är riktigt långsamt och riktigt tydligt. Ja, det kan vi göra, för jag har absolut ingenting att dölja. Ja, men toppen. Då kan ju barnen vara med och räkna också. Ja, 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 nej, jag tror inte de kan, Ole, Ole, Doff. Ja, ja, de kan. Ja, kan vi det? Vi kan ju inte. Är ni med då? Ja, riktigt långsamt. Riktigt långsamt, ja, ja. Ole, Ole, Doff, kinke, lame, koff. Koffe, lane, binke, bane, ole, dole, doff! Jag slipper sopa. Det är helt otroligt att det blir så varm idag. Ja, jag har fått in rapporter från publiken om fusk. Jag gjorde samma igen, men jag fuskar inte. Jag skulle aldrig fuska.
Får jag fråga, vad heter du som har skickat rapporter? Alfred. Alfred, skulle du kunna göra Ole Doledoff tydligt peka istället för att lilla My pekar? Det tror jag är svårt. Ja, eller kanske Alfred. Alla kan göra. Ja, men jag tror det blir väldigt svårt. Alltså, jag började räkna på samma som förut. Ja. Vem har du börjat på innan? Nej. Ja, gör lagom fort, Alfred. Då ska vi se. Då ska vi se. Oj, då lagom, vi gör det. Jag sticker sopa. Lagom. Lagom fort. Vem börjar? Vi måste börja rätta, annars blir det fel. Ja, det blir. Skulle du kunna sjunga en sång medan jag sopar? Ja, det kan jag göra. Det kan jag göra. Tack så mycket för hjälpen, Alfred. Ja. Ja, men det är så. Alltid så för mig. Jag sopar en teater och jag städar foajén. Jag går och släcker lamporna på gamla trötta ben. Och jag hör vad som sker och jag ser vad ni gör. Så ni frågar jag er, säg vad bråkar ni för? Ni säger att allt är så farligt och stort. Och ni piper och pratar om det ni har gjort. Om det är väldigt och härligt det hela ska bli. Springa bort, komma ut, katastrof. I rättvisans namn, ja, Alfred. Jag vet att ni är rädda och jag vet att ni är stor. Men ni ska äntligen se det som det är. Det blir aldrig värre än just så här. Svans, ja men så drar det fram som det går, då. Det verkar som det går ner i marken här. Vänta, jag drar i den och slutar den. Kan ni räkna till tre? En, två, tre! Mumintrollet! Jag drog av någon svans. Nej. Det här är ingen svans. Vad är det här för någonting? Ja, men det är klart att jag ser ett helt gammalt rev. Tror ni inte kanske ser skillnaden på Mumintrollets svans? Ja, jag fortsätter så. Jag lägger mig